Da van Stein Haag, så det är mycket möjligt. Ja, Han han bor har där jag. uppe. Åh, akta! Det gick åt helvete, tror jag. Jag tror mig där nere. Hur fan kan du inte se vad de flyger när du kastar dem? Jag vet, jag hörde ingenting. Skönt! Kärring! Så jävla ägd alltså. Kärring. Han har ju ett halvt HP! De som dödade varandra. Jag tror han var redan ute ur tornet alltså. Det är lugnt, Krillaxvisa. Vi plockar hem den här runden. Det går ju fast då. När de får bli stävade ryggen. Och bilen är dyr. Jag kan ta den. Wow! Oh. En bil bakom. Eller? Jag hoppar upp. Jajjemen! Han är rakt om för mig. Jag ser han. Göm dig, göm dig, göm dig. Göm dig, göm dig. Det är två, det är två stycken. Jag knockar han. Kommer det en till. Det är en till vänster, en till vänster. En till vänster. Jag ser det. Det är två till vänster. Taggad, knockad. Taggad. Jag kan inte se dem. Det är jättemycket damer. Han laser direkt. Låt sig bak. Han dog, han dog. Nice. Noll. Vi farmar ju här. Det kan man säga. Han simmar mot den. Vi skjuter när de går in i båten, okej? Okej. Okay? Okay. Han är close. Ja, jag ser. Jag dödade den direkt. Ja, jag med. Jag instår så alltså, han. Perfekt. Så hoppar ni ut igen. Då klipper vi båten. Jävlar. De har flankat. Han är vid husen. Han är vid husen. Nice, nice, nice. Kom till mig och resa. Kom till mig och resa. Bakom dig, bakom dig, bakom dig, bakom dig. Nej, jag behöver inte den. Jag måste... Har den? Har den? Ja, jag har en shotgun. Han är inne i huset. Han är på baksidan. Han trycker mot mig. Han går upp på min kulla nu. Han är på toppen, toppen. Pressa mig. Pressa mig. Nice. Nice, nice, nice. Alltså, jag missar allt. Åh, oh, jag blev skjuten. Oh my god, jag är död. Jag är död. Jag blev downad. Fuck. Det är inte bra. Sitter kvar i huset. Vi kan resta mig härifrån, men... Var det huset? Bra, en annan kille. Kom till mig bara. Kom en bil bakom. Någonstans. Åh, oh, jag dödade han, jag dödade han, jag är ett HP. Han dog direkt. Vad var han? Han satt i en buske. Han är gullen, gullen, folk framför dig. 1, 2, 3. Han till mitt höger, till mitt höger. Han är död. Nice, jag tror det är fler. In bara spraya. Han är downad, det är en till han också. Du dödade han inte eller? Där. Vad fan, han dog! Jag sköt ett skott! Va? Jag sköt ett skott på honom, han dog. Jag har ju ett slutkulor i Magge. Det där dock, 20 grader va? En är close! Han ser mig, han ser mig, han ser mig! Ja, han var själv, han var själv. Okay. En är close här, vid det trädet. Vid trädet. Tog vi direkt, tog vi direkt. Kille bakom mig. Bakom mig, bakom mig, bakom mig. Kom, tryck, tryck, tryck. Fitta. Han dödade mig. Han! Han satt vid kanten. Ta skydd, skydd. Ta åt bakom oss.
C3, han är inte på. Nackade, ja. Han på vapen. Ja. Fan, vilken situation alltså. Ställ upp, så går vi mot trädet, tack då. Hålla. Jag pikar hela tiden. Jag har ingen nej då. Ja, här. Fuck. Passar den till. Död. Nice. Jag ser honom. Ska du skjuta eller? Ja. Han har någonting med bakom. Ska vi inte se. Kan du skjuta? Jag tror skjuta nu. Ja. 1, 2, 3. Wow, ja, jag har det fick jag. Att hans team är inte längre bak. Okej. Okay. Jag träffar. Han på fältet. Någonstans på fältet. Den var någon här, det är det som är äckligt. Asså. Han hamnar framför mig. Wow! Alltså, han sitter helt perfekt. Helt perfekt sitter de. Så äckligt alltså. Det var inte överallt. Ja. Jag kom dig va? Jag har en kille här framför mig. Ja, nu ska jag. Han hade silent. Ja. In. Ja. Hur ska jag träffa ett skott? Det är någon under dig va? Jag tror det. Är han där du var eller? Yes. Får du typ hålla här alltså? Mm. Och bara cover. Fast nej, du är inte i cirkeln. Nice. Det blir gammal till den. Så. Nice. Ja, snälla med Lian, han är där uppe, han är skitlig. Oh. Jävlar! Jag har totalt bortblåst. Han däckade den andra eller? Ja. Han kan bli in i huset. Står där vid muren, Jag vet. Låg. Man tror han är vid klosträdet, jag skjuter han. Och då har han. Han ligger. Mamma är längre upp. En till. Nice. Det är jävla ägda. Ja. De är close här, de har vid bilen. Ja. De ser ju dig. Lol. Jag tror att de har sett mig, de har inte sett mig. En är close, är det? En dog, han dog direkt. Från två olika håll. Hitta en kille bakom mig. En av rest, snabbt. Jag är snart healad igen. Jag ser den vid huset. Jag dödade en kille. Nej, han är en hit. Jag ska nå på hans där. Lol, den granaten hade typ smält då. Ja. Fan vad Simons ro på alltså. Ja, det är så jävla viss. Hur ligger han? Nu ligger han. Fan, han ligger. Fan! Hur? Han måste ha haft en trejäl, eller? Så du träffade han i huvudet. Alltså jag fattar inte det. Jag trodde ju, oh my god. Du dödade honom eller? Han är klart. Jag taggar honom, vänster. Oj. Nice. Det är två till. East. En sten.
Jag trycker fram. Lägger man ner. 1, 2, 3. Knocka henne. Jag kan inte sikta här. Där går han. Noll! Alltså jag är piss.